armar. Kan du sätta ner den lite djupare? Är du med, Björn? Ja, jag säger bara. You know me, eller Björn? Är du klar, Björn? Då kör vi. Ja, Björn. Ja, så. Fan vad duktig hon är. Han kör lite fort. Jag kör lite fort, förlåt. Jag kommer. Här ligger Törstas. Långt varv. Tilda, Tilda. Ah, tung nu. Ganska sakta nu. Finns det någon fritress på bryggan? Nej, schysst. Jag tar den. Nej, det går nog bra förresten. Tänkte jag skulle flyta lite mellan och klänga lite. Men det går bra. Nej, vi tar den. Jag är nöjd. Titta vad fint, och förlåt. Jag tror det, jag tror det. Lite längre ska det vara. Inställd på de andra små knapparna. Jag tror det är en sån där bit bara. 3, 4, 5 centimeter. Det är bara jättekänsligt alltså. Pappa Stolt, vägrar du bada med mig? Först. Det är plötsligt bara.
sa jag åt henne, nu måste vi bada. Ska du titta på dina kamrater när de badar? För de badar. Okej, okay. Hoppar vi ner. Vikta, eller ska vi åka vattenskida? Ska vi? Så är det till. Det ska åka. Vad hoppas han. Förstår det ingenting va? Gud, det är lite vågigt. Oj. Hon född på vattenskidor eller? Just det här är så. Det är väl han som det är klart. Det borde vara vattenbrott.